dag med Porsche. Panamera, hon bär på ett kors med bara stenar. Hon luktar gott, Carolina Herrera. Ey, Carolina Herrera. Sluta fungera. Jag hoppas ni gillar introt förresten i min nya video. Holla, jag har skaffat en dubbelsäng. Och Chromecast. Missigt va? Och sen så tände jag eld häromdagen på min nagel. Så nu ser det ut som en liten delfin. Söt va? Nu kör vi igång med dagens video. Video ska jag testa den här tandkrämen här. Ni ser. Det står att man ska få vitare tänder på 5 dagar. Så jag tänkte filma mina tänder. Hur de ser ut nu. Sen kommer jag använda den här tandborsten. Morgon och kväll i 5 dagar. Och sen tänker jag filma resultatet. Så vi hoppas att den är bra. Tandborstar, alltid bra att ha. Fast egentligen behöver jag inte börja med de här två. För jag har faktiskt en extra tandborste här under. Oj! Jag bara river hela. Jag köpte en sån här också en gång. Är det någon som använder den? För ni gärna se om den fungerar. Jag har inte börjat använda den än. Jag ska göra det snart. Alltså jag säger jämt, jag ska göra det snart. Och så bara skjuta upp grejerna. Men jag ska bli bättre på det. Det är inte skjuta upp. Så jag öppnar den här först. Så ska jag slänga min tandborste sen. Nu sa jag precis det där igen. Det ska jag göra senare. Men jag antar att ni är exakt som mig. Ni skjuter upp grejer. Ni får hoppas att den här tandkrämen fungerar. För den kostade för överprisat mycket. Overpriced. Bra. Fan vilken ful tandborste. Men det spelar ingen roll. Bara den fungerar att jag borstar tänderna med så... Då kan vi se hur den här ser ut. Fick ju i kartong och allt. Tada, röd. Ska jag filma mina tänder nu hur de ser ut. Det står också att den ska ta bort det gula. Så jag undrar om man kan ta den lite i håret så kanske den tar bort det gula. Jag har faktiskt börjat med ett silverschampo nu. Ni ser att det är därför det är lite lilaaktigt och så där. Men jag ska filma mina tänder så får vi se hur de ser ut. Och sen ska jag borsta. Så får vi se om det blir någon skillnad. In the sleazies, smoking the Zaza, it goes straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha cha. Open his lata, then he dancing my cha cha. Smoking the Zaza, it goes straight to the Mata. Be like them niggas, yeah, I loco. Yeah, I put me two kind of shit.